12.36, vi skulle byta ut negativ 1 i täljaren, står det här. Så har vi A, för att börja där med den. 2 subtraherar med x, då dividerar med 3. Så vi har negativ 2 från, det här är positivt så jag måste ha negativ nu, därför jag har negativ utanför. Adderar med x, dividerar med 3. Så har vi egentligen vårt svar nu är negativ x subtraherar med 2, dividerar med 3. I äran har man skrivit negativ 1 på allt. Men ja, om man ser inte ett tal här, så det har man, ni har förstått redan att det är negativ. Men för eran facit så står det negativ 1. Multiplicerar med x, subtraherar med 2 i parentes, dividerar med 3. Det är okej att skriva på det här sättet. Det är inga problem med det. Ska vi titta på B? Ser den? 3. Negativ 2x minus 2x menar det. Minus x är upphöjt till 2. Oj, det blev lite långt ifrån. Dividerar med 4. Då kan vi byta, bryta ut. Negativ 1 där. Så har vi x upphöjt till 2 som du ser. Jag gör ordning direkt nu. Sen adderar med 2x. Och sen adderar med. Jag subtraherar med. Adderar med 2x. Därför blir negativ. Och sen negativ där också. Det blir positiv. Och sen det blir. Subtraherar med 3. Dividerar med 4. Jag vet inte om vi måste göra mer. Om de vill att vi ska göra mer, så vi har negativ 1. Den här kan man faktorisera. Jag kan titta på här. X upphöjt till 2, adderar med 2x, subtraherar med 3. 3 kan jag faktorisera med 3 och negativ 1, så blir det negativ 3. Men om jag adderar den, så får jag positiv 2x. Så har jag x adderar med 3. Sen x subtraherar med 1. Jag vet inte om det är den som ni måste göra. Om det här. Men annars, jag kan se. Kanske vi kan titta på facit istället. Än att jag gör för mycket. Ja, de behövde bara. Då behövde man bara göra på det här sättet. Men om de vill att ni ska faktorisera. Då måste man göra på det här sättet. X upphöjt till 2 plus 2x minus 3. Står där. Mm.